När jag tittar i almanackan inför på söndag så står det dels 23 söndagen efter trefaldighet och dels fars dag. Temat för söndagen det är förlåtelse utan gräns och det handlar om hur Gud är mot oss, hur han kan och vill förlåta var och en som ångrar sig och ber om förlåtelse, hur många gånger vi än kommer tillbaka till honom så länge tiden är med samma bön. Och sen utmanar de här orden, förlåtelse utan gräns, också oss om hur vi bör vara i förhållande till våra människor. Vi bör vara människor som likt Gud är beredda att ge förlåtelse utan gräns. Intellektuellt så är det inte svårt att förstå de här sakerna, men att tillämpa det i våra liv är så mycket svårare. Det vet alla som försöker. Samtidigt är det kanske det allra viktigaste som finns för en människa, att kunna erkänna sina fel och be om förlåtelse och att kunna förlåta andra. Och man brukar säga att det egentligen bara finns två salighetshinder, två saker som hindrar oss att leva helt öppna för Guds kärlek. Vår ovilja att be om förlåtelse och vår oförmåga att kunna förlåta andra. Och har detta mycket allvarliga tema någon som helst koppling till fars dag och trevliga traditioner som att bjuda sin pappa på en bakelse eller skänka honom en slips eller ett rakvatten eller hur man nu kan tänkas fira en dag som denna? Ja, kanske. När Jesus presenterar Gud för oss lär han oss att Guds namn är Fader och han använder bilden av Gud som en kärleksfull pappa som gärna förlåter sina barn. Som en bild för att förklara för oss vem Gud är och hur Gud är. Kanske allra tydligast framträder det i liknelsen om den förlorade sonen som möter oss i Lukas evangeliets 15 kapitel där en son, berättar Jesus, tar ut fadersarvet i förtid och slösar bort allt han har fått i ett ansvarslöst liv. Men han ångrar sig och vänder hem. Och där tar fadern emot sin son, inte med förebråelser utan med en varm, kärleksfull förlåtelse. Men bilden av Gud som fader är inte okomplicerad för alla. Många människor kan visserligen uppleva sina pappor som trots mänsklig svaghet ändå utstrålar något av samma fadersbild som möter oss i liknelsen om den förlorade sonen. Eller den varma fadersbild som till exempel Magnus Ugglas sång Jag och min far är ett uttryck för. Men för somliga är upplevelsen av, eller till och med avsaknaden av upplevelse av en pappa, något helt annat. Och då gränslös förlåtelse är det man möjligen skulle kunna behöva visa sin far för att kunna på något sätt hantera. Men också den som har en personlig negativ faders erfarenhet kan ändå be bönen Fader vår. Eftersom Jesus har sagt att den som har sett Jesus, den människan har sett Fadern. På söndag så firas morgonmässa och familjemässa här i Mariakyrkan och Andreas Edin predikar. Och vid 11-mässan så sjunger barnkörerna och efter det lunch och aktiviteten på Munken då det är Family Sunday. Jag vill också redan nu i förväg pålysa att veckan därefter, söndag klockan 19, den söndagen den 19 klockan 16 så är det orgelkonsert här med organisten Per Anders Hovelsrud. Och sen två veckor framåt, söndagen den 26 november klockan 18 så kommer Mariakyrkans skrudar, mässakarna som är från olika tider, allt från 1600-talet till in i vår egen tid, att visas av mig och av museichefen Ted Hesselbom. Så skriv gärna in detta 26 november klockan 18 i era almanackor. Men nu på söndag så är evangeliet på den dag som i almanackan heter fars dag tillika 23 söndagen efter trefaldighet. De orden som utgör Herrens bön, det vill säga bönen Fader vår eller Fader vår eller vår fader i den nya översättningen. Och Jesus, han ger oss den bönen och med den bönen han ger oss så inbjuder han oss att tillsammans med honom kalla Gud fader. Och i den bönen påminns vi varje gång vi ber den om detta centrala för en kristen människa, att både söka förlåtelse
och att ge förlåtelse. Jag önskar dig en god helg och tillsammans med dig vill jag be Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo, ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen.